Det var någon vänlig själ som påminner mig om att Chuck Berry han fyller 70 år idag. Om inte han hade snott några ackord av sin pianist och sagt att det var han som gjorde det på gitarren, så vet man inte var man hade stått idag. Den här melodin tillägnar vi honom. Tack så mycket ungdomar! Konserten är slut! Konserten är slut, ni kan gå ut i baren. Inte för att jag vet vad man ska göra där. Tack så mycket ungdomar! Och alla ni som känner som ungdomar i morgon bitti. Tack så mycket!